Hej vokalerna! Kul att se er igen och få träffa er och få sjunga tillsammans. För det måste vi göra trots allt. Få sjunga lite fast vi inte kan ses på riktigt just nu. Så småningom kan vi det igen. Jag har några låtar här till er som jag hoppas att ni kan sjunga hemma. Ni kanske ses några kompisar som kan sjunga tillsammans hemma hos någon också. Och ni ses ju i skolan en hel del av er också, det vet jag. Idag är det valborgsmässoafton. Det är ganska kallt ute, det har varit jättevarmt och skönt. Så jag antar att ni har fått njuta för fullt utav solen. Men idag är det lite kallt. Så är det på våren. Och Valborg är ofta ganska kallt. Och då är det skönt ofta att stå och värma sig runt en brasa. Idag kan vi ju inte tända några brasor som ni vet. Men vi kan sjunga oss varma. Livsglädje är det vi ska sjunga. Och det är en sång som vi har sjungit tillsammans här innan. Och det är en låt som man också kan sjunga som kanon. Så ni kan ju prova. Men jag tänker att jag kör den här 2-3 gånger. Och om det är någon av er som vill testa att sjunga lite kanon till så kan du göra det också. Okej. Låt sången fylla livet. Låt livet fylla sången. Innan vi slutar det här så sjöng vi på en sång som heter Allt som lever. Den hade jag tänkt att vi skulle sjunga upp till påsk bland annat. Och till Marie Bebådelse, vilket jag inte fick göra, men vi har den kvar. Vi kan sjunga upp den en annan gång. Och ni kan sjunga den hemma. Den handlar ju om att allting som lever, ni vet, och växer och frodas. Och har sig, både vi och växter och annat. Kina kommer först en liten kvist.
öva den. Nu kommer det en sång på engelska. Shepherd of my soul. Jag har sjungit den här också tidigare. För någon av er kanske den är ny. Men den är väldigt enkel i texten. Shepherd of my soul, I give you full control. Wherever you may lead, I will follow. I have made a choice to listen to your voice. Wherever you may lead, I will go. Vilket ungefär betyder, min själs herde, jag ger dig full kontroll var du än leder mig. Så vill jag följa. Jag har gjort ett val att lyssna till din röst. Och vart än du leder mig så vill jag gå. Gospelballad. Nu sjunger vi avslutningsvis en vårsång som också är en kanon. Så att den kan ni också köra lite som kanon om ni är några som träffas och sjunger tillsammans. Vi har gjort den här någon gång tidigare. Se om ni kommer ihåg den. Sina föräldrar också, om man inte har någon annan där hemma som man kan sjunga med. Det var de här låtarna för den här veckan. Nu hoppas jag att ni får en riktigt skön valborgsmässa afton.
fast man inte kan gå och njuta av några eldar och så. Så får ni ha det mysigt där hemma och att ni får en lugn och skön 1 maj imorgon och sen en härlig helg. Och så hörs vi igen nästa vecka. Ha det så jättegott till dess. Hej då!